I de värmländska och dalsländska skogarna finns Munkeröds. Mitt i naturen, och det är kanske just därför vi alltid tänkt extra på miljön. Varje skoldag ser vi till att ungefär 250 barn kommer tryggt till skolan och hem igen. Vi ordnar skolresor, föreningsresor och företagsevent. Vi finns nära dig, 1,5 timme från Oslo och Göteborg. Verkstadsanläggningarna i Bengtsfors och Årjäng är heltäckande och specialanpassade för tung trafik. Vi har fullständig testutrustning för el- och AC-system och bromsprovning. Rostskyddskontroll görs med fiberoptik och vi behandlar med miljövänliga dinitrol som både förlänger livslängden och ökar värdet på alla fordon. Det är extra viktigt att ta hand om tyngre fordon. Det lönar sig. Låt oss se till att ditt fordon fortsätter att vara i gott skick. Vi älskar det vi gör och gör det ordentligt. I vårt däckhotell tar vi hand om dina däck och byter dem när det är dags. Vi ingår i Best Drive-kedjan och har däck för alla fordon. Bilar, bussar, lastbilar och entreprenadmaskiner. De 20-tal bussarna i vår flotta uppfyller aktuella miljö- och säkerhetskrav och servas regelbundet av våra egna mekaniker. Våra fordon tvättas i våra miljövänliga tvätthallar och görs redo för nästa resa. Munkeröds, tryggt och miljövänligt.